Så, vi befinner oss i den icke trevliga situationen att jag har förlorat de 10 senaste matcherna i Rainbow Six Siege. 10. Majoriteten av de här fallen har jag dessutom förlorat ranking. Ni kan ju tänka er att jag inte är så glad på att spela Siege. Och precis som vilken jävla gambling addict som helst, så är jag väldigt fokuserad på att tillbaka min rank. Jag behöver inte satsa pengar. Jag behöver bara engagera mig i att verkligen, verkligen, verkligen försöka vända den här trenden. Men inte ens de rundor då jag spelat bra. Och det finns rundor där jag verkligen har hard carry. Alltså burit laget på mina axlar. Det var något spel jag hade typ 13-14 kills. Och vi förlorade det på overtime därför att laget fortsatte att döda varandra. Det var liksom bara, men herregud. Och sen så var det det laget där vi mötte Smurfs. Och sen så var det det de gånger vi mötte Brainades. Liksom. Jag är bitter. Låt oss bara få det ur vägen. Jag är bitter. West Valley Exit börjar med Thatcher L85. Jag är bra med Thatcher på den här kartan. Jag vet vad jag ska göra. L85 är för övrigt det vapen jag använder avstånd. Normalt sett så, om det går så delar jag alltid upp mina vapen. Närstrid och lite längre bortstrid. Och L85 är då det vapen jag använder när jag misstänker att fienden kommer vara lite längre bort. Medan AR-33, eller 33 som heter egentligen, är det vapen jag använder när jag misstänker att fienden kommer vara runt hörnet. Det är väl egentligen den. Därför att AR-33 har jag satt så att Jäger on top floor. AR-33 har satts så att den är jätteenkel att lyfta upp och har ett rödpunktsikte utan förstoring. Det är dags att bandit-trycka de jävla sakerna. För nu ska vi kasta in en p-granat. Watch for the peekers. Jag vet inte om det finns några, men om det finns några så ska vi vara väldigt försiktiga. EMP out. Two shock wires and the camera disabled. Reloading. Var det någon som plockade kameran där borta? Reloading. Så. Då vet vi att Hibana kan när helst Hibana önskar. Jag vet inte om Hibana har öppnat här än. Hibana, kom till oss. Vad fan tror jag att? Vad fan var det? Jag kör här. Kevin is down. See on them. You must recover the diffuser. The diffuser is now secured. Activating code. Shock. Spreading impact. Thank you.
Jag gjorde mitt i alla fall. To your right, Dookie. To your... Bandit is on to your left. Jag gjorde fel call-out. Min... Longer in your possession. One friendly operator remaining. The diffuser. That was next, dude. You have dropped the diffuser. Nice try. Op 4 eliminated. Som sagt, jag kan spela väl och det spelar ingen roll. Sen så gjorde jag ett fel under den matchen och det var att jag råkade säga to the right, men det kan finnas någon där to the right också, men inte vad jag visste, utan jag blev skjuten av bandits. De kommer inte vara på samma ställe nu i alla fall, men vi kör Thatcher i alla fall, så... Vi får se. Intressant nog så har vi nu två Hard Breachers. Hibana blir ju... Alltså, jag tror inte det hade gjort någon skillnad om Hibana hade blivit skjuten eller inte. Därför att vi hade haft svårt att ta oss igenom det där stället i alla fall. Liksom, bandit lyckades plocka mig på rätt långt avstånd. Så, jag vet inte fan om det var... Jag vet att de inte är där uppe, men jag vill ta en titt i alla fall så att man har någorlunda koll. Lägg att mute. Jag börjar nog... Jag tror faktiskt att jag... Nej, jag hänger med Hibana och Firmite där uppe. 10 seconds to go. Jag vet inte fan dock om vi har fått visuellt på vart fan fienden befinner sig, men... Proceed to bomb location and defuse it. Disabled. Time to ring the ears. Don't worry, I got it. Now. Come on, nice thing. What the fuck, Rocky? Det var verkligen frustrerande, men... Down to one friendly. Op 4 eliminated all friendlies. Välkommen till min värld, är väl allt jag har att säga. Vi fortsätter och hoppas på att det här vänder helt enkelt. Det lär ju vara på bottenvåningen. Ja. Your drone has found a bomb. Be advised, your drone has located a bomb. Insertion in 10 seconds. Five seconds to insert.
Vi ska nog spana vid... fan. Det kunde bli sent. Ah, ja. I skydd. Eldrörelse. Ramla två borta. Här ska inte jag stå och duellera med folk. Utan det är dåligt för min hälsa att göra det. Det var bara en capcan trap, jag trodde det var en jammer. Alltså jag tycker nästan att jag borde försöka ta mig uppåt. Hålla luckan här. Så länge de inte... De verkar inte bevaka luckan. Fred, I'm covering you, Isaac. Come on, Tasha, no there. Fred! The barrel is down. One. Friendly, last operator standing. All friendlies have been eliminated. Det där är nog andra eller tredje gången jag får in ett headshot. Det inte gör någonting. Välkommen till min värld. Det är allt jag har att säga. Okej, nu är det i alla fall vi som ska försvara. Så vi kan köra lockers och så kan vi köra mute. Jag vill hoppas på att vi kan vända det här på defense. Jag hoppas verkligen inte det här blir en 0-4 match, därför att jag är så jävla less på att försöka. Jag är så jävla less på att göra mitt bästa och det aldrig är tillräckligt. Å andra sidan, i det här fallet så spelar nästan ingen roll längre. Det är nästan ännu mer oroväckande. Så, vi sätter den där, se till att ha en reserv redo för... Se till att ha en reserv ifall de landar med en Thatcher här väldigt fort. Vi håller också utkik efter eventuell... Nej, de rushar bara på med back tydligen. Kibana är jammed. Jammer nere. Jag är en bra mute-spelare. Jag hade inga reserv bara.
tickande eld sådär. Det finns någon här. Vi fick några stycken av dem i alla fall. Men fienden verkar fokusera på att... Loading new magazine. Det rör oss. Du är för sent ute, grabben. Det här är kört. Det här är bara lagom kört för oss. Mission failed. All friendlies were eliminated. Missa, det är rank. Japp. Vi hoppade in i en till match med en gång. Jag spelar bra i alla fall. För tillfället får det räcka. Men liksom det här är det som just nu är så jävla frustrerande. För jag har haft 10 matcher av det här. Liksom jag ser inte vad jag kan göra annorlunda. Alltså jag spelar bättre än vad jag normalt gör därför att motståndarna är under min nivå. Liksom den där sortens flank som jag gjorde i senaste rundan, man brukar inte komma undan med den. Alltså man ska inte komma undan med den. Att jag ens gjorde det så långt som jag gjorde är ett jävla mirakel. Alltså jag befinner mig på en nivå där en sån flank i det stadiet fungerar och jag vinner fortfarande inte. Solo queue, man. Jag har ju inte ett lag att spela med. Det skillnad från IDCS, det är en hel jävla flottilj, men... Ja. Jackal blir bannad som vanligt. Det är första som händer. Doki vill jag egentligen inte banna, men alltså jag bannar hellre Maverick i såna fall. Nej, det fick bli Doki. På defense vill jag nog ha bort Mira om vi kör consult. Jag vill inte ha någon jävel som springer omkring och hanterar bomber på det viset. Jag håller på att ta reda på ungefär vart mina motståndare kan ligga i nivå. Där har vi en annan som åtminstone har en någorlunda hög level. Men problemet är att titta på playtime och character level, det går inte. Därför att, alltså man kan ju titta på min level. 148 och jag befinner mig på gränsen till copper. Gas station, Thatcher, L85, så. Som sagt, jag misstänker att de kommer befinna sig i garaget. De befinner sig i garaget.
Ja, men då är det Thatcher och L85 som blir bästa valet. Jag får väl säga att jag tycker Bansen är helt okej under omständigheterna. Jag hade väl hellre sett att vi hade bannat Mira istället. Men, ja. Glash, vi har ingen Hardbreacher. Herregud om min ge mig styrka, vi har ingen Hardbreacher. Vi har ingen Hardbreacher. Snälla, tur. Vi hade tur. De är inte i källaren. Kan de vara i... där inne, ja. Nej, de verkar inte vara här. Hade de varit i källaren och och så valde de Mira. Fan också. Hade de varit i källaren och vi inte haft en Hardbreacher, då hade vi varit jäkligt illa ute. Okej, de är på övervåningen, men bra att veta. Då spawnar vi tillsammans med Finka och polska damen där. Jag är för van att kolla efter peekers. Jag är bara helt enkelt tokvan vid att peekers alltid finns. Glass går aldrig över fönstren på det där viset, därför att om du gör det så kommer du bara hamna i en situation där... Intressant, de har barrikaderat fönstret till... Det börjar bra. Jag fick in en träff på Jäger i alla fall, men... Sen så verkar som Finka åkte på samma sak. Glass, Jäger is in the stairs, just so you know. Swapping mags. My FPS is fucked up. Bra, Sofia. I'm planting. Right here. Break him. Might want it. Can't play him again. Last operator standing. Bathroom. In the bathroom. Down to one friendly. Well done. Op 4 eliminated. Tacka fan för att någon annan spelar bra, så att det inte alls jävla press ligger på mig att spela bra. Utmärkt, Robert valde Thermite. Vi tar en titt i garaget då. Det är möjligt att de fortfarande befinner sig på ovanvåningen, men jag tror inte riktigt det. Time to shine, boys. Time to shine. Bara för det så kommer det säkert vara så att de inte har en bandit eller en mute. Det vore väl ändå ironiskt. I alla tre
Nej, alla tre drönarna är inte på samma ställe, men man kan lätt tro det. Dessvärre mirror window, men det kan vi leva med. Peeker, by the door! I'm here. Yeah, I'm on my way, don't worry about it. Rolling. Three of them destroyed, all yours. Another, another. Inferior drywalls are coming in. Shicked it, Fermites. Yokai disabled. Jag har inte någon visuell på fienden. Fick inte vi den? Jo, vi fick den där kameran. Varför blev jag spottad då? I'm planning! Keep me covered! Done! Thank you, bro. Snyggt aggressivt spelat av Fuse där. De kan ju för sig vara där igen, men jag tror inte det. Vi spawnar Police Line med Thatcher. Server room nu till den andra. Basement igen. Vad trevligt. Jag tror min drönare har fastnat. Åh, de plockade dit en castle den här gången. Vad gulligt. Nu du, ska vi göra om det. Jag har inte diffusen den här gången. I'm on my way, don't worry about it. Just have to take a bypass for the... Two shockwaves destroyed. I think they got a valve cam or something out here. Fan att inte Fermite varnade mig att det här var det han gjorde. Jag behöver backa upp honom. Om vi kunde få dit. You must recover the defuser. Ah, fuck me. You're right. He's very low, he's 2 HP. Nice. Well done.
Hans död! Det var snyggt spelat. Då är vi på defense då. Så. Jag vågar inte hoppas. Protect the bombs. Just in case of alibi. Sorry, Amari. Jag har faktiskt sett det hända en gång att en Amaru tog sig upp den vägen. Det var inte kul faktiskt. Utan den Amaru lyckades väldigt bra med sin hagelgevär. Och det är en sån där sak, hade jag försökt med fåren så hade jag varit väldigt, väldigt död, men... Så, då får ni lite jammers här som kommer vara jättesnälla mot er. I hear repelling. Så, vi befinner oss nu långt nere i perioden. I'm jamming something, unknown what. Jag borde plockat en suppressor om jag skulle roamat, men helt nödvändigt är det ju inte. Okej, okay, så vi har typ alla roamers här redan, så... Nice, jägare, bra jobbat! Witch is gone. She had the diffuser. Diffuser is on ping. Nu behöver vi bara vakta diffuser. Alltså jag uppskattar jägers bra reflexer, men inte om han skjuter mig. Det är alltid bra när diffusen faller i ens händer, för då vet man ju i alla fall vart i helsika. Jag var faktiskt aningen rädd att jag skulle missa Twitch där, att Twitch skulle... Down to 15 seconds. Brownie's victorious. Hostile eliminated. Faktiskt, det är trevlig känsla att faktiskt det har vänt någon. Någon där. Ah, ja.
Vi mötte någon som var värre än oss i alla fall. Det får räcka så. Toodles.